สวัสดีวันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ครอบครัวแอลก็พากันมากินอาหารที่พิมช็อตนะจ๊ะก็จะพาทัวร์ชมร้านนะจ๊ะเนาะอยู่ยะตะบอยจ้ะไปกันเลยค่ะว้าแต่เมียลุงนะเรียกแบบมาแล้วฮะคุณดำไปสั่งได้ไหมเนี่ยฮะสิ่งเก่งดำไปสั่งได้เลยเอฟตัวไหนต้องออฟเดฟเฟอร์เรตโอ้เดนอกสั่งโดยฟังได้เลยไปสั่งได้แล้วนะบาร์เดนโพว้าวสิ่งก็รู้มันเซลล์ได้ป่ะคนละโอ้ยจะฟังดิยังดีนะมาฟังดิซิกเนียร์ยังดีทำไมต Buffet. This is some buffet, are you? Get the mic. Wow. We have like a not head on. Like a runde, no? Många. Pappa, jag har fiskat chips. Och jag har chicken. Jag har många maten. Okej. Fish for chicken. Mika. Kan man räkna det? Jag ser också allt varmt. Den här. Men du också det? Kanske man ska äta lite medan den är varm. Det är köttet som är spännande. Björn, har du kaffe? Du mår kaffe. Men det finns ingen plats för att lägga all din mat här. Mm, vad sa du? En liten. Jag är den enda som har tagit med händer. Jag bara det man är från. Vad tog du då till att du tog popcorn?
ชิปปิ้งครับต้องรับเป็นเฮอร์เบตเตอร์ดำมะเล็ดก็ตัวเบลล์สนับเปล่าดูสิดูเรื่องการเล่นทุกคนจะเน้นจุดชั่วเปล่าดมหอดมหอวิหอเอ็นเราตัวนี้สั่งดมยูไปพัสต้านี่เป็นเส้นละยอมมีนาฟีดะกระทุฟีดะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหคาราคาบาเล่นลงอ๋อโอเคเดี๋ยวพวกเราทดสอบชิคกิ้งเล่นเล่นเฮียจิบเฟอร์เรดโอ้ยที่อะไรที่ตุ๊บเดี๋ยวพอได้เป็นคนอะไรที่จะได้เห็นบ้างจ้าจ้าจ้าจ้าจ้าจ้าจ้าหนึ่งคริสปี เริ่มไปสั่นแล้วนะฮะเริ่มไปสั่นแอนเลยจ้ะอาสักลาทักกูเซลวิ่งสมัครละไอ้เดมส์ก็เดี๋ยวแต่ก็หนึ่งโซหูกอดเอเดนมิชลินเอเดนมิชลินมิชลินไกด์เนี่ยเอเดนมิชลินWe def Adam shut down the wire. No, via, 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 via.
Hinner du? Jag har smakat för det. Den här var god, så och för leva, eller? Just det. Supply, Leon. Supply. Det går ganska fort att äta upp alltså. Man bara kör på och äta då. Men här på en nöt. Så jag nöt. Vem vill smaka? Ja. Björn, du måste smaka. Du måste smaka. Jättegott, det är nötte. Där kan jag ta en sån hård. Bara 16. Thank you.
som man kan lägga sig upp. Jag vet inte vad det är. Det är det kanske ringer. Är det är det som man kan lägga sig. Det är speciell smak. Men ni är på. Ta ett helt sånt. Smakar det fis? Härligt. Det är nog så här rapschips. Vem har med? Ja. Har du smakat den här då? Ja, smakar. Det var den. Vi har smakat detta. Ja. På hotellet. Ja. Jag kommer inte ihåg vad någon sa. Det är gott att ha ost. Jag skulle smaka på den här, eller? Sutt eller vad? Mm. Det är nog bra för mig, så jag är lite mindre. Wow. Alla är borta. Mm. Och där är det går fort. Det är på något sätt skynda sig. Jag vet inte varför. Mm. Men upp. Det är gott på alla. Ja, alla hittar på. Alla maträtter. Alla tallrik. Ja. Och det roliga är väl blandningen liksom. Mm. Så många olika. Mm. Jag vill ha. Upp på trappan där till höger. Gummor. Nej, vad har du inte för fel?
ว้าวแซ่บอีดิอันนี้ก็แซ่บอันนั้นเดินหาเกลือนะเวนติเวอร์เดฟโซดมันเย็ดตะกูคุณมีพริกเออคนสั่งเยอะเกินใช่ไหมDå rekommenderar du 4-6 någonstans där mellan. Det är så då man mäter. Är det stämmer det? Jag vet inte. Ska inte någon ha? Nu. Nej, okej. Vad var det för sås? Eller vad som är det? Jag tror det skulle vara såna fyllda med wraps. Det var bara såna luft. โอเค10เต็ม10แซ่บมากแซ่บเบอร์พินช็อตยัดเดอะบอยดินิกอตันเรียบร้อยเหลือเอ็ดกินได้หมดนะเดี๋ยวหนึ่งแพนที่อุดรสุดเลยชิคกี้ฟีร่าเฮ้ยทุกอย่างรวมหมดนี่ทั้งหมดเกือบ 1,400 คน 1,360 ครึ่งชั่วโมงหายไปในพริบตาแซ่บเบอร์อินที่มีแอปก่อนเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับบ้านได้ตลับคุ้มยังไงมันเป็นเอ็กซ์แคทาร์เรตเตอร์เป็นอันพิงซ์ส์ไม่ต้องสติ๊กเกอร์สีรถเทปตุกันไม่ต้องสติ๊กเกอร์อิ่มแล้วกลับบ้านจ่ายไป1,360ทั้งครอบครัวสำหรับวันนี้ไปแล้วไม่บอกสวัสดีจ้าเอ็นกองบินอ
det känns kallt att komma ut faktiskt. Ja, fryser. Now.